Hej och välkommen till Sveda 75. Tjena! Oh! Tjena mannen! Oh! Oh! Ja, skit. Ja, nej, det är serverhäng på gång och eller mongohäng som jag just har beslutat mig att döpa om servern till. Eller vad säger jag? Serien. Servern. Servern. Charban. Ja, han Svedak. Han håller på och bygger en landningszon här för mig och ja, framförallt Jyrga som har problemet. De här som flyger, de har klagat på att de är tvungna att använda ytterdörren och det är så jobbigt att använda ytterdörren. Jyrga stänger aldrig den efter sig heller. Och här är mitt fina lite plantage. Mm-hmm. Mitt fina plantage, Jörgas, han stampar sönder de här varje gång han vill in i mitt hus. Så att nu får jag helt enkelt då bygga någon helikopterplatta grej till honom. Jag har några idéer här, jag vet inte riktigt hur jag ska göra den. Va? Den ramlar ner? Ja. Ja, men alltså, den ska ju fastna där man sätter den. Den ska inte... Ja, men du försökte sätta den i ett hål. Så. Ja. Nu ska vi se här. Hur gör man denna helikopterplattig? Ett H ska det ju vara på den i sådana fall. Mörkare trä liksom. Det är det jag tänkte. Fast det blir problem om du ska ha ett hål då också. Just här. Ja, men det kan man ju kanske göra... Ja. Vi får se, mörka trä. Jag har nu bara ett träslag. Men jag har sten. Jag har gott om sten. Ja. Jag känner sten. Sten. Ja, men vänta ta. Jag har mörka trä här. Vänta ta. Alltså, fan har du allt med dig? Nej, men jag hittade en skog med mörka trä. Gör inte som UFO. Nej. Jag kör säkra verktyg här. Jag kan inte slå ihjäl på en hel skog här. Okej, okay, här kommer jag med mörkare spruce wood. Här kommer jag, mörkade träden. Jag hämtar nu mera mörka träd. Ja, varför har jag ingen yxa? Jag borde ha. Det du borde ha, det är en power glove. Ja, det kommer. Folk klagar på mig hela tiden. Ja, men du gör ju inget feed the beast. Du bara, men det är, ta det lugnt. Jag har inte så stora behov så det kommer efteråt. Nej, men det är, jag tror att de klagar mest för att det är såhär otillbörlig marknadsföring. Att du bara, ah, jag kör feed the beast. Och bara, ja, men det var inte sagt. Jag säger feed the duck. Ja, ja, nej, det kommer. Jag har liksom inte riktigt vetat exakt vad jag ska starta sån, så att det är på gång här. Hur tusan får jag H1 och bli bra? Vi får väl göra nästan åt det här. Här har du lite mer. Du, backa bakåt lite grann. Gå baklänges. Så har du bättre. Kittos håller huvud. Ja. Jo, men så lama. Jag vet inte. Det lät tyskt, eller vad säger jag? Precis, finskt, ja. Alltså jag har ju byggt den här i fel storlek för att det ska bli ett bra. De där får jag sätta tillbaka igen, känner jag. Jaså? Jag får göra de här istället. Ja, men det blir ju skitbra. Nej. Va? Vadå? Du sätter ju dit samma trä. Nej, vänta då. Alltså ja, kör så dubbel... Jag ska sätta mörkt där, ja. Ja, dubbel tjockt. Ja, fan, det blir asläckert. Oj. Jag bara hjälper nu. Oj, nej, det har varit fel. Ja, men vi är på din kanal så att... Ja, precis. Jag bara dikterar hur du ska ha hårt som jag och Svedak. Så jag landar... Jyrgas. Vad sa jag? Svedak? Ja. Ja, då sa jag fel. Ja, du sa fel innan också. Åh, förlåt. Det blir lite pinsamt nu. Ja. Men jag tror att här, och sen får jag väl göra ett kan man bara göra ett jag gör det inifrån. Jag gör ett hål i taket inifrån där som passar. Ja. Men jag gör lite större hår. Ännu större? Ja. Alltså fast det är andra länder. Du får fylla igen de där luckorna eller hål. Med mörkare trä. Okej, men alltså. Oj.
Barong. Blev det inte... Nu blev det ju fult här inne. Nej, det är ju jättevackert. Nej, men så får ni väl ha någon liten pissoar i det här hörnet då. Där ni ramlar ner. Men nu regnar det in i mitt hus. Så nu måste jag sätta en... ja, nej, men det här fixar jag. Det flödar idéerna. Aha. Safterna. Ja, kreativitetens smegma tänkte jag säga. Ja, det är en slangprodukt som vi inte vill ha i den här serien. Om jag gör de här jävlarna. Nu sitter alla och bara, okej, nu ska vi googla vad smegma är för någonting. Jag sa det till, nej. Vad sa du? Nej, jag kom på att, nej, vi släpper den. Det är ingen sån jag ska ha. Är det en sån jag ska ha då? Ja, såna tar vi några stycken. Vi tar en extra. Jag har garanterat hur många som helst redan, för att jag gör alltid nya varje gång. Vad då för? Saker. Ja. Oh, där höll jag på att ramla ner. Det kunde ju gått lite illa. Sa Sofie med sin nya frilla. Oj, vad hon mår illa. Så, sen behöver jag ju stå på någonting här så länge. Ja, vi bevittnar oss Svedak som inte har kommit så långt i Feeder Beast. som inte har så här flygförmåga som vi oss andra. Ja, men det här blir bra. Oj. Varför hamnade den där? Men vart? Jaha, det är för att du satte den där. Ja. Gås. Nu ser jag inte hur det ser ut nerifrån. Men det ser jag snart. Ta de här. Så regnar det inte in i mitt hus. Och sen ser man också att här går man ner. Jag får sätta en skylt här bredvid. Jögas ingång. Ja, det tycker jag. Ska jag göra den lite bredare eller någonting? Ja, lite strömlinjeformad kanske. Eller... Sätta en fackla där också. Ja, det glömde jag ta med mig. Jag ska lite... Varför går jag i det hållet? Nu kan jag ju också göra så här. Nej. Ja, jag tror Jörgen ska missa den många gånger. Ja, alltså, jag har inga problem. Jag vet inte varför du har problem. Varför du har problem? Vad har du för problem? Jag har kanske lite facklor. Allt ljus på mig. Jag börjar lysa med lite facklor lite varstans. Jaha, du hade några. Varför satte du den där? Jaha, för att visa där, hulet. Visa hela hulet. Men vad hörde du förbannat? Vad fan har jag sagt? Nej. Jaha, det var för att visa hålet. Hulet. Visa hulet. Hulet. Visa den. Ja, det är... Ja. Mm. Så, sen får jag väl ha lite såna här också. Mm. Ja, ja, nej, det där är ju mest för min egen skull att jag... Ja, kommer det spana massa creepers uppe på taket? Det vill jag gärna inte ha. Sätter du lite facklor på mitt andra tak då kanske? Här borta, ja. Ja, okej. Åh, just det, en funktion som du kanske inte har vet om. Om man trycker på, vad är det? F7 tror jag. Yes, där, jag ska se här. Jo, precis. Jo då, kom ner hit. Oh, jag ser du har lagt streck här. Nej, det är du som inte har belyst området. På de här röda grejerna. Det har jag ju sett på din serie. Ja, men... Det försvann de. Nu är de tillbaka. Ja, men... Men sätter vi en fackla där så borde det... Ja, precis. Sådär, nu är de borta. Mm. Jag hade glömt den här på stolpen. Jaha, okej. Så, men då ser man ju liksom vart det kan spana monster. Okej. Så. Jag borde sätta det nedanför mitt hus en jävla massa. Så att jag kan gå ut utan att bli söndersprängd. Ja. Igen. Det har hänt. Det har hänt, därför det ser ut som det gör här nere. Jaha, så är han här nere och gör det redan. Jaha, nej. Du kan få lite facklor. Här. Wee!
Jag har inte en fuck. Ja, men det ligger två där som du inte har plockat upp. Vänta, jag tar på dem. F7 sa du. Så, ja precis. Sån. Ja, men så synd då. Ja, men vad fan, sluta kasta. De brinner, det gör ont. Ja, så synd där. Okej, jag rör mig. Ser du dem? Ja, jag rör mig. Aj! Ja. Ja, nej, men då bara kör lite så här random. Tuk-tung. Tuk-tung. Mm-hmm. Nej. Nu vadå? Ska vi upp och testa och se hur det, om det regnar in. Ja. Jaha. Jag hoppas att det är ingen som hinner trycka på knappen. Skynda dig! Klättra! Jag ser här att det regnar inte in. Mina svaga reumatiska armar jobba. Ja, och här är ju här är inget ljus. Nej, det ser du nu. Ja. Det är jättebra. Men inte här heller. Ja just det, du har ju ingen stäng av regnets knapp. Nej, det jag byggde ju lite sparsamt. Ja, lite sådär. Jag åker hem till Jürgen så trycker av regnet. Okej. Okay. jag hade ju inte det här utrymmet att bygga sådant på. Valpskott suddar bort allt regn. Mm-hmm. Skulle Valpskott vilja komma till kassa 3? Ja, nu är det regnfritt. Ja, oh, gud va. Och Genex han blir jätteglad. Han har inte fått en sån där grej. Så där. Det är skit. Ja, precis. Det är väldigt. Ja, men du hade ju plats eller alltså brist. Ja, jag får sätta den i ett TARDIS när jag har byggt den. Jag har bara varit så lat eller så här, det tar ju tid då för att jag glömmer hela tiden bort hur jag bygger och vad det är exakt hur man formulerar alla kommandon i command-blocken så att det blir såhär bara, nu är det ytterligare 5 pers på servern. Ja, nu ska jag styra upp sånt till alla. Och så har jag mötts utav motstånd när det gäller de där. Typ okay. Folk bara, men det är fusk och det är såhär liksom. Man bara, alltså spelare på servern liksom. Ja. Man bara, okej. Okay, fusk. Ja, precis. Jag bara tänker såhär. Fusk att ta bort regn liksom. Så man bara, ja. Eller är det bara mer produktionsvänligt liksom att slippa jävla regnljud och dystra dagar liksom. Ja, då är jag hellre sån som bara okej, ja, men kan pausa avsnitt i typ 10 minuter eller så länge. Men samtidigt man bara, ja, men det är ju bara att ta död på tid liksom. Ja. Vi har en special rapport, väderleksrapport. Skulle Valskott kunna stänga av regnet? Skulle Valskott kunna stänga av regnet? Tack för mig. Vad fan? Var det Kenny som... Åh, vad man har roliga saker. Men, va? Va? Hur, va? Va? Nej, jag har inte gjort någonting. Ja, men vem fan var det som sa det där? Var det du, eller? Ja, nej. Det lät inte som du, alltså. Alltså, man tänker så här, okej, okay, rostförvrängning och hit och dit, men det lät verkligen inte som din röst. Liksom. Nej, det var jag. Det var du, okej. Okay. Ja. Det är min standard. Jag har ju ibland när jag har lite bonusmaterial och sådant. Ja. Så har jag gjort med den rösten. Vad fan är det att säga? Vi har ett trafikmeddelande. Det ligger ett bonusklipp i vägen eller någonting. Jättekorkat. Ja. Men det är så jag jobbar. Det är korkat. Kör du förresten med vilken texture pack? Nej, jag kör originalet. Jag var inte nöjd. Jag laddade hem 2 stycken texture pack och testade dem. Jag bara nej. Det gillar inte fönsterna. Eller så alltså, de här fönstren jag kollar aldrig på. Men jag kollar på de här som jag har hemma hos mig. De rutorna. Och de var inte alls... Följde mig inte alls i smaken. Jag har ju fönsterpaneler. Här måste jag sätta något jävla staket när man går upp. Oh, tjorten. Jag tänkte... eventuellt påbörja rivandet av lite... Göra ett hål i skogen. Vadå, ska du göra en... Bara rensa ur som en plats, eller? En lagom kvadrat för att... Jag ska trycka upp kartan här, kolla.
En lagom kvadrat för att bygga TARDIS på. Det får liksom vara ute på... Ja, då uppe på en trätopp eller? Eller ska det vara nere på marken på ett berg eller? Vänta. jag tänkte nog här bortom. Här bortom? Jaha, där. Ja, där. Troligtvis. Eller jag vänder, nu ska vi se hur ska skogen. Men ska jag börja rensa träd? Utan laser. Utan laser, ja. Vänta, det hållet era skog åt. Ja, man får ju titta hur kullen är formad och lite så nedanför också. Okej. Okay. Och sen får du liksom bli en lagom kvadrat. Man vill ju inte ta bort, det ska liksom vara att den syns över trädtopparna så där, om du förstår. Men jaha, okej. Okay. Och sen är den formad som en vanlig telefonkiosk i Storbritannien på 60-talet eller 70-talet. En blå telefonkiosk så att man tänker sig att den är som en eller 40-talet kanske. Lång, tjock, fyrkantig man. Oh. Så känner du en lång, tjock, fyrkantig man så ja, alltså det är väl Jyrgas i sådana fall, men... Ja, är han fyrkantig? Ah, jag vet inte. Lite, så. Klämma in han i en väldigt liten hiss, så borde han på den formen. Ja. Hur som? Jaha, ja... Men ska den vara uppe i trätoppen, alltså? Jag ska stå. Jag är så seriös med min talis. Ja. Men varje gång jag frågar vart den ska stå så får jag aldrig något svar liksom. Ska den vara nere på backen eller i trätopparna? Nej, den ska stå på marken. Okej. Okay. Så att det, men där är jag för mig en kulle precis bortom mitt sovrum. Ja. Så att den får stå där på kullen. Jag får klättra ner och komma ner. Jag litar inte på mina falling boots från det här avståndet. Åh, det är de håller från alla avstånd. Seriöst? Ja, hoppa ner nu vill vi se. Okej. Okay. Kom upp här på taket. Jag kör härifrån, får jag ju köra då? Okej. Okay. Wow, det är Geronimo! <Geronimo! laughs> Han gick bort. Oh, Jesus. Ja. Vad förvånad han blev. Ja. Fan vad nice. Då ska vi se, den går till det trädet där. The bedroom's connected to the kitchen. Något som en sån här barnvisa. Är det detta trädet den står på? Jag ska glida upp och... Ja, den står det på. Och det här är det... Oj. Det här trädet är det som skymmer sikten. Ja, här var ju inte så jävla mycket mark att bygga detta på. Om man säger att man bygger... Nej, fan, glömde jag facklorna. Om man bygger här och så får jag bygga ut lite så att... Mm. Ska jag resa bort det här trädet? Ja, och sen detta. Jag tar gärna materialet sen förresten. Ja. Det är lugnt. Så får jag riva lite. Jag tar ingen spade heller eller någonting. Men jag vill ha ett bekräftande att det här trädet ska bort. För att börja röra det så går det inte att sätta dit i delarna hur som helst. Du har en bekräftelse på att detta trädet ska bort. Ja, då tar vi. Jag gör som skogshuggaren för att markera trädet med någon liten... Röd remsa eller något sånt. Ja. Som de ibland tar fel på när orienterarna har snitslat banor och sådant och missat att ta bort. Så hugger de ner träden fast de inte ska ner. Ja, det är de där orienterarna igen som har... Ja, i och för sig. Ja, men tar jag bort något träd som du inte vill ska ta bort, då kan jag skylla på orienterare. Jag har ju rätt gott om såna här plantor. Ja. Jo, man får ju det. Om man hugger ner ett träd så bara... Pff, typ fem stacks med plantor. Ja, det var rätt kul. Jag har ju inte kört de här flygarmanikerna som ni har. Så att när jag skulle upp till min lilla trädtopp långt, långt, långt där uppe. Ja. Jag fick ju bygga en spiral inne i ett träd. Jaha. Ända upp till trädtopparna. Och sen är det någon liten jordhög som går mellan. Ja, det såg jag. Ja, då tar jag mig vidare till nästa träd. Okay. Och sen gjorde jag en spiral därifrån och där beslutade mig för att bygga. Så det tog ett tag att ta mig upp. Ja, ja. Nu pep din telefon. Ja, jo. Jag stängde av den. Pippade. Han pippade. Han pippades. Han pippar. Han gör ett litet
stoppur. Ja, ja, visst är det så, visst är det så. Jag ska ta och rensa bort allt trä här först. Så innan jag rundar av avsnittet. På den här nivån kanske. Eller vet du, jag ska lämna eller så här, avsluta avsnittet och göra alla förbannade. Eller inte alla, men så här, folk med tvångstankar, de ska få suga på. Ska du avbryta mitt i en mening också för riktigt? Inte nödvändigtvis, men jag tänker så här. Så där. Så, men då får jag tacka för oss och ja, på återseende. Ja. Ja. Puss och kram. Hej då.